Hjärtligt välkomna till den här sessionen som handlar om restprodukter. Och det första föredraget ska presenteras av Lotta Lind och Leif Wiman. Och de ska berätta om Slagfalt-projektet. Varsågod. Tack så mycket. Jag heter alltså Lotta Lind och har varit projektledare för det här projektet. Och jag kommer inleda och avsluta den här presentationen. Och mitt emellan så kommer Leif berätta vad vi verkligen har gjort. Så att vi delar lite på det här då. Slaggasfalt är ju alltså asfalt som är tillverkad med krossad slagg som ballas istället för krossat berg. Och slaggasfalt är ju någonting som finns ute i samhället på vägar både i Sverige och i andra länder. Och det är väldigt goda erfarenheter både vad det gäller hållfasthet och beständighet och bullerreduktion och annat från den här typen av asfalt. Vi vill ändå lära oss mer och fördjupa och bredda kunskaperna och erfarenheterna av att använda slagg som ballast i asfalt. Så att vi satt ihop en väldigt bred projektgrupp som täcker alla led i kedjan från slaggtillverkning, slaggprocess, asfalttillverkning, asfaltanvändning, forskning och utveckling, myndigheter. Och bestämde oss för att tillsammans jobba med forskning kring kvaliteten på slaggasfalt. Målet med det här arbetet var att vi som sagt tillsammans skulle höja kunskapsnivån hos alla deltagare i gruppen och att ändra attityderna till asfalt, slaggasfalt hos alla intressenter och skapa ett erkännande av alla tekniska och miljörelaterade egenskaper och fördelar. Och som en följd av det här så räknar vi med att vi skulle öka marknadsandelarna för slaggasfalt i Sverige. Och i och med det då öka resurshushållning, resurseffektivitet i samhället. Minska användning av jungfruliga material. Vi hade redan innan som sagt ett antal vägavsnitt ute i samhället med slaggasfalt. Och vi hade dessutom bedrivit ett bruksforskningsprojekt inom TO55, alltså gruppen med restprodukter inom järnkontoret. Och vi började med att sammanställa de kunskaper och erfarenheter vi hade från allt det här. Och utifrån det sen så bestämde vi vilka typer av tester och undersökningar vi ville göra för att fördjupa och bredda våra kunskaper. Det här projektet är ju huvudsakligen egentligen ett projekt som täcker steg 2 i Vinnovas SEO-program Öppna värdekedjan, tack vare att vi har en sån brett sammansatt projektgrupp. Vi har så många deltagare från alla steg. Men vi ökar ju också resurseffektiviteten och minskar miljöpåverkan tack vare att vi minskar brytningen av jungfruligt berg och ökar användningen av ett unikt bra annat ballastmaterial. Industriellt tillverkad ballast. Och vi ökar ju dessutom marknadsandelarna för slaggasfalt, hoppas vi. Och genom det så fyller vi upp också steg 1 och 3. Utveckla erbjudandet och öka materialutvecklingstakten. Så att vi har bidragit till många av stegen i programmets mål. Vad är det då verkligen vi har gjort rent praktiskt i projektet? Jo, vi har börjat med att undersöka 10 olika typer av slagg, ballast, med standardiserade ballasttester. Sen har vi tillverkat asfalt av alla de här 10 olika slaggtyperna. Och då har vi tillverkat 2 olika typer av asfalt. Dels den asfalt som är toppen på vägen, den man ser, den man kör på, slitlagerasfalten. Och så har vi gjort slitagetester både i labb och pilotskala. Och sen har vi också tillverkat den typ av asfalt som ligger under slitlagret som man alltså inte ser när man kör på vägen, som är bindlagret av alla de här 10 slaggtyperna också, och gjort stabilitets- och beständighetstester. Och mer i detalj kring alla de här testerna och undersökningarna och resultaten ska nu Leif berätta om. Så, ja.
Ja, hejsan. Leif Wiman heter jag och jobbar på VTI i Linköping. De står för Statens väg- och transportforskningsinstitut. Kort och kärnfullt. Jag ska berätta lite grann om de här provningarna vi har gjort i det här projektet. Jag kommer ju inte visa allt utan en liten bild av vilka undersökningar vi har gjort. Men först tänkte jag visa den här bilden på vad en asfaltbeläggning ska klara av. Det är rätt många egenskaper som den behöver klara för att fungera över sin livstid. Och då har vi bland annat slitage. Den ska tåla, om det är slitlagerbeläggning på ytan, så ska vi tåla dubbslitaget. Som är, vi har ganska kraftigt slitage i Sverige tack vare dubben. Eller på grund av dubben ska jag säga. Vi har också tittat på partikelemission som är en miljöfråga idag. Att den inte skapar en massa partiklar. PM10 som man säger. Och sen även en stabilitet då. För tunga fordon. Och sen har vi tittat även på sådana svårare ytor som jag säger. De här busshållplatser, vägkorsningar, rondeller och sådana ställen där man har kraftiga sjupåkänningar bland annat. Där krävs också lite speciella åtgärder. Och så jobbar vi även en hel del om man har det som bullerreducerande beläggningar. Så att det finns mycket som ska... Och ofta optimerar man ju en asfalt för en viss egenskap. Men det vi har sett i det här med slaggmaterialen, det är ju faktiskt att den uppfyller ganska många av de här på en gång. Så att det är lite spännande att jobba med. Men jag börjar då med de här ballastegenskaperna som är grundläggande för att se om slaggen fungerar som, med de kraven som man har på ballast idag. Och då använder man den här typen av trummor. Det finns lite olika varianter beroende på om man vill titta på nötning eller om det är konformen ska mätas eller om det är sprödhet eller fragmentering som det heter. Då lägger man material i trummor och låter det snurra en viss tid och sen siktar man materialet efteråt och ser sönderfallet på det. Och det här finns ju standardiserade Europastandarder för. Men sen har vi också tillverkat asfaltprover. Och då har vi den här utrustningen på VTI där vi kan med en riktig vält använder vi. Och så tillverkar asfaltmassan och häller ut i den här formen och sen vältar och gör plattor så vi får färdiga asfaltbeläggningar i små bitar. De lägger vi sen in i den här provvägsmaskinen som vi har på VTI. Här i det här spåret här så lägger man plattor. Man får plats med 28 plattor runt den här ringen. Så det här är ju fullskala när det gäller däck och hjul. Och sen kan man köra med 70 km i timmen här. Och sen mäter vi slitage vart efter. 70 km i rondellen hela tiden. Ja, precis. Ja, precis. Vi bryr oss inte om några hastighetsbegränsningar. Men det är... Och det är unika med den här maskinen idag är också att vi, då kan vi, för den här står ju inne i ett stängt rum. Så att där kan vi också ha utrustning för att fånga partiklar. Så att det är ett väldigt bra sätt för oss att mäta partiklarna. För då vet vi att det vi fångar med den här mätutrustningen, den kommer verkligen från beläggningen. När man gör sådana mätningar ute, då kommer det alltid en massa bakgrundsvärden med som man inte har lite svårt att skilja ur. Så att vi har gjort väldigt mycket jobb med att mäta partikelmätningar på olika beläggningar. Här är ett exempel på resultat från partikelmätningar som är gjorda. Och det här är ju inte bara från... På Y-skalan här så är det PM10 då, som är finaste partiklarna. Det är de som finns krav på att det inte vara för hög mängd PM10. Och som ni ser här så det här är en massa kryptiska beläggningsrecept som vi har kört i maskinen tidigare. Men sen har ni med en svart och en grå där som är de här två som innehåller slagg som vi har mätt. Och då för att kunna jämföra mot de andra här så ser ni att den grå och den svarta de ligger här nere i den nedre delen av partikelemissionsspektrat. Så att det är ju... Den är inte bättre än alla andra, men den ligger i bästa skiktet av man jämför mot vanlig ballast. Och det är ju bra. Sen är det ett annat fenomen när det gäller asfalt, att det är ju väldigt temperaturkänsligt material. Eftersom bindemedlet blir hårt när det blir kallt och så blir det mjukt när det blir varmt. Och då måste man matcha det här med stelmaterial och bitumen så man får ut bästa möjliga egenskaper. Och då är det ju så att när det är väldigt kallt så kan det gärna spricka, som vi har i det här fallet. Det är temperatursprickor som blir. Och åt andra hållet när det är varmt, då får man sådana deformationer.
Det kan ju räcka med att en tung lastbil kör över när det är 40 grader varmt, så har man ett spår på en gång. Och då ska man försöka matcha båda de här ytterligheterna. Och då har vi gjort provningar på med en metod som vi kallar sjuhållfasthet. Det är en metod som vi har utvecklat på VTI. Och då använder man borrkärnor från de här plattorna som jag visade förut man tillverkar ur. De borrar vi ur borrkärnor. Och sen kan vi testa dem på laboratorium. Och då ser ni kurvor här på sjuhållfasthet. Den här helröda, det är med naturmaterial. Och alla de andra är de här 10 olika slaggmaterialen. Och då är det så här att vid kall temperatur i det här registret här uppe, då är referensen här med naturmaterial, men alla slaggmaterial är mindre känsliga för att spricka när det är kallt. Och sen har vi det fenomenet att vi på den andra sidan, när det är varmt, så ligger referensen här nere och alla slagger är mindre känsliga för att deformeras dessutom. Så det här är ganska spännande faktiskt. För att med de här slaggmaterialen så har vi förbättringar i båda ändarna av temperaturspannet. Så att det här är... Det gillar vi. Och ni med, antar jag. Från stålindustrin kan jag tänka mig. Ja, det var det jag hade. Jag tänkte, vill ni sen grotta ner er i alla resultat och alla provningar vi har gjort, så finns det ju ett antal. Det är de här tre rapporterna som är i det här projektet. En som handlar om ballastmaterialen, en som handlar om asfaltegenskaperna och en som handlar om den här partikelbildningen som vi kört i provningsmaskinen. Men sen har vi även två rapporter där vi behandlar bullerreducerande beläggningar. Och där har vi också några slaggsträckor med på de materialen. Alla de här rapporterna kan man ladda ner från den här länken ni ser här nere. Diva. Och går man in där och skriver mitt efternamn så får man upp allihop, tror jag, på en gång. Annars får man in med varje titel och leta. Men fast då får ni några andra med som jag har gjort. Så att det... Men så. Sen tänkte jag lämna tillbaka till Lotta. Tack. Ja, vad har vi då utifrån det här levererat? Vi har som sagt tre testrapporter som VTI har tagit fram inom det här projektet. Allting vi har gjort finns också sammanfattat i en teknisk slutrapport. Och vi har tagit fram en produktbladsmall som respektive... Oskan går. Vi har tagit fram en mall som respektive slaggtillverkande företag kan använda som en mall för att marknadsföra sin respektive slaggballast som asfaltråvara. Slutsatserna från våra tester här. Vi har ju... Resultaten från de här standardiserade ballasttesterna visar att i stort sett alla slaggmaterialen klarar kraven som ställs på ballast för att användas i asfalttillverkning. Och det betyder ju att vi i förlängningen kan minska mängden använt jungfruligt material, vilket ju var vårt mål med det här projektet. Vi kan alltså ersätta ballasten, naturballasten, med slaggballast. Många av de här positiva egenskaperna hos asfalten som vi har konstaterat beror på att vi får en väldigt god vidhäftning av bitumen, alltså bindemedlet i asfalten, till slaggballasten. Och det finns flera orsaker till det, men huvudsakligen så är ju slagg basiskt i sin natur och bitumen är sur, så att man får en kemisk bindning som blir väldigt bra. Medan bergkross är surt på ytan också då, så att det är därför får man bättre vidhäftning. Dessutom är slagg lite porös och det blir alltså lite knaggligare yta på slaggballasten. Det gör också att det binder bättre. Och det här gör ju att man kan
faktiskt använda mindre mängd bindemedel, mindre mängd bitumen och vidhäftningstillsatsmedel i asfalten när man tillverkar den. Och man sparar alltså pengar, man får en minskad miljöpåverkan när man tillverkar asfalten på det här viset. Och dessutom så tillverkar vi ju en beständig asfalt som klarar de här tuffa påkänningarna ute på vägarna. Som gör att vi alltså får mindre frekvent underhåll och ombyggnad av vägarna på de här ställena där det är som värst slitage. Alltså i rondeller, busshållplatser, korsningar, sådana saker. Där det är mycket skjuv påkänningar. Det här projektet skulle ha avslutats redan sista september. Men vi var färdiga, allting var klart och slutrapporten är klar och allting. Och så visade det sig att vi hade jobbat så effektivt så vi hade pengar kvar. Så vi fick förlängning för att använda våra resultat i informationsspridning. Så att vi har fått möjlighet att berätta om det här på lite olika fler sätt än vi hade planerat alla från början. Och då är det så att vi har fått 2 vetenskapliga artiklar och ett abstract accepterade för publicering på stora internationella väg- och transportkonferenser. Den första anordnades av TRB och var 10-14 januari i Washington. Där VTI deltog med en poster som presenterade det här projektet. Och vi hade också projektdeltagare med på konferensen. Nästa var 12-13 januari, Transportforum i Linköping som är en gigantisk stor svensk anordnad konferens. Där VTI gjorde Leif gjorde en muntlig presentation av det här projektet där och vi hade flera av projektets deltagare med på konferensen. Nästa är Eurobitum som är 1-3 juni i Prag. Där kommer Leif att åka med hela sin avdelning från VTI. Och delta och vi har många i projektgruppen som kommer att åka dit också. Och vi har precis nu i dagarna fått veta att vi kommer att få delta där med en poster. Så vi ska ta fram en poster där nu, Leif och jag. Sen är det också så att jag har blivit nominerad till att delta som Sveriges representant i en FoU-tävling i Nordiskt Vägforum som har sin kongress i Trondheim i juni. Där jag också får möjlighet att presentera det här projektet både muntligt och skriftligt. Jättespännande. Så att, tack vare att vi hade lite pengar kvar och att Vinnova fokuserar mycket på det här med informationsspridning så fick vi möjlighet att delta på de här alla platserna också inom projektet. Tack så mycket. Ta gärna frågor om det är någon som... Precis. Ta lite frågor här. Men jag kommer att gå runt med den här micken. Nej, om du stannar kvar så du kan svara. Alltså. Jag hade en fråga om den här bilden med stivhetsmodulus. Eller vad det var. Jag tänkte, var det på data när slag var använt i den översta asfaltlager eller var det... I den lager under? Det är lagret under. Det var det. Okej. Okay. Det är det lagret som ger stabiliteten i hos vägen. Mm. Så det är okay. Bindlagret. Mm. Tack. Någon ytterligare? Ja, hej. Boel Wadman, Sverige IVF. Jätteintressant projekt. Och roligt också att ni fick tid att göra teknikspridning. Men jag har en fråga om... Kommer ni att göra någon rapport om LCA och miljörapporten också om det här? För det är ju intressant det som du berättade, att ni har sparat så mycket. Det är inte planen just nu, men vi jobbar ju med de frågorna hela tiden ändå inom TO55 och inom projektgruppen. Så att vi har de diskussionerna och vi har... riktade aktiviteter på gång med... papper, alltså enskilda mindre dokument, men inte någon större rapport inom det här projektet. Någon som har... Jätteintressant det här. Och du sa att den här asfalten kan hålla mycket längre också, man då får en
lägre livscykelkostnad eller livstidskostnad för vägen. Jag menar, hur mycket längre pratar vi om? Är det? Det vet vi inte ännu, men en av de här rapporterna som Leif visade också, som är en kartläggning av vägar ute i samhället som Trafikverket och VTI tillsammans har regelbundet besiktigat och följt upp. Det finns vägar där som vägavsnitt där som är närmare 15 år gamla och fortfarande inte behöver repareras. Jämfört med vanligt? Mellan 5 och 7 år. Så jag som skattebetalare borde vara väldigt intresserad av det här också? Ja. Någon sista fråga innan vi... Nej, men då tar vi och tackar Lotta och Leif. Tack så mycket.